När det inte gick så bra så tänkte jag, vad gör jag fel? Jag studerar som jag gjort innan. Studerar jag för lite eller förstår jag inte helt enkelt? Jag tänkte att, kan jag inte förstå detta? Jag har känt mig mycket säkrare inom ämnena. Jag har känt att det har gått bättre. Mina resultat på proven, de har blivit bättre och bättre. Och jag känner inte längre att det är mig det är fel på, utan det är sättet jag får det förklarat på. De förklarar på ett helt annat sätt än vad lärarna gör. Alltså, de gör det inte så komplicerat. Man förstår det direkt. Och sen kommer sonen till er och får sin jätteduktiga lärare. Och det har tagit 10 minuter. Och han förstår verkligen det då. Så att det är lite synd att inte ni finns precis överallt. Hela tiden. I detta fallet så är det fysik och kemi som vi har valt att Johan ska få hjälp i. Och han ser ett samband i ämnena på ett helt annat sätt. Har fått en helt annan klarhet i hur det fungerar. Och det ger ju också en ökad självsäkerhet. Det jag trodde att jag inte skulle klara av har jag nu klarat av med bättre resultat än vad jag väntat mig. Så här fått man mig mycket bättre.